Melvin Karlsson, jag måste säga att stort grattis till segern såklart, 6-1 mot Örebro. Men också grattis till ditt livs första SHL-mål. Och du får ju sätta känslorna på det så här efteråt. Ja, sjukt kul. Ja, det är sjukt svårt att beskriva, men jättekul att Simon Lyfors passar. För jag har spelat med han sedan J18. Så det var väldigt speciellt, också på hemmaplan, så det var helt perfekt. Allt blev perfekt helt enkelt. Ja, för att man kan lägga till ytterligare saker, att det här var ju egentligen din riktiga SHL-debut också. Du har spelat i en match tidigare, men det är bara några byten så väl. Ja, jag var med i premiären som extra forward. Men idag var första från start, så det var riktigt kul. Och du fick ju chansen i och med att det är spelare skadade och sjuka. Hur var det att spela en match mer så här, med mer speltid? Ja, så jag vet inte, jag tänker inte så mycket i alla fall, det är bara att spela likadant. Men det enda som är skillnaden tycker jag är väl att det är så mycket fans och det är en skit mycket energi, så det är svårt att bli trött. Jag pratade med Simon, han berättade hur han tyckte målet gick till. Jag fick lägga till saker där för att han förminskar sin egen insats. Hur skulle du berätta målet, det förarbete Simon gjorde och ditt distinkta avslut? Ja, först så är det väl från egen zon Cade som lägger ut den väldigt enkelt. Simon snappar upp den och är sjukt snabb. Så han tar ju nytta av det och kör runt. Sen letar jag väl upp en lucka i slottet och så lägger han en fin backhandpass och så sätter det. Ja, det låter ganska enkelt. Ja, det, jag vet inte. Det, ibland känns det svårare än vad det är, men ibland känns det lätt. Så och du kom in här nu samtidigt som Cam Abbott, ny huvudtränare. Du har sett matcher med A-laget och så är du med själv i det och får vara med om en total förvandling över en natt. Ja, jag vet ju inte helt hur det har varit innan, men jag har varit med någon gång och det är klart de har varit... Ja, så ledsna och sånt efter så många förluster, det är klart man blir nere då, men så har jag varit med nu Cam i en dag bara och ja, han har ju sjukt mycket pondus och visar verkligen vad han vill, så jag tror han är perfekt för laget. Vad tänker du nu om fortsatta möjligheter? Ja, jag tänker inte så mycket, jag spelar likadant vad jag än spelar, så det spelar ingen roll, så men det var en bra första intryck i alla fall. Det var det verkligen. Tack så jättemycket Melvin och lycka till framöver i J20 och kanske också A-laget här då. Tack så jättemycket.